Tillbaka i hetluften längs sargen, och hetluft är det verkligen i NHL just nu. Det är ju Stanley Cup-slutspel för fulla muggar. Andra omgången har dragit igång och vi sitter här i början på maj och är dels lite förvånade vilka lag som har tagit sig vidare, men dels inte alls förvånade på vissa lag som har tagit sig vidare. Det här är alltså längs sargen med mig, Peter Ekholm och Hampus Duvefelt. Men innan vi börjar med slutspelet så ska vi ta upp en stor nyhetshändelse som kom under söndagskvällen svensk tid. Mats Sundin är tillbaka i NHL-världen. Han går in som senior rådgivare till nye general managern John Chayka i Toronto Maple Leafs. Hampus, vad tänkte du när du såg nyheten om att Mats Sundin är tillbaka i Toronto? Min första tanke var att den där arbetstiteln har jag nog inte sett tidigare. Jag har den inte framför mig så jag kommer faktiskt inte ihåg. Men det var, vad var det? Senior Vice Executive of Hockey Operations eller något sånt där. Ja, men det var en kreativ titel åtminstone. Det var min absolut första tanke. Min nästa tanke var kul att Sundin är tillbaka i Maple Leafs i en mer officiell roll, eller vad man ska säga. Han har ju varit ganska tätt förknippad med Toronto, med Maple Leafs, och dykt upp på en hel del matcher och har väl förmodligen kanske varit lite så här. Ja, men man har funnits kring organisationen, men nu har han en officiell roll och en ganska framträdande officiell roll, så som ja, men kanske som den mer hockeyveteranen som känner folk, som har varit involverad i branschen, till Chaykas mer statistikdrivna analytiska ledarskap. Så att det verkar uppenbarligen finnas en tanke att liksom para ihop två relativt olika ledare i det här. Det är min första tanke. Vad tänkte du? Jag blev glad. Jag tycker det är kul när svenska legendarer kommer in tillbaka till sina andra hemstäder och ska sätta avtryck, och det kommer ju Mats Sundin få göra. De skriver i arbetsbeskrivningen att han ska fokusera på lagkulturen, spelarutvecklingen och ledarskapet, och det är kanske just sådana bitar som saknas lite grann i Toronto sista åren. Sundin som var kapten där flera år vet ju vad det handlar om att spela i Toronto och för Maple Leafs, och kanske kan hitta den här kulturen igen då som ska bli en vinnande kultur. Det är ju några år sedan Toronto fick lyfta Stanley Cup, om man säger så. Och det kommer ju alltid vara målsättningen i en stad som Toronto, med tanke på hur mycket hockey det är i den staden. Så att, spännande att se vilka influenser som Sundin tar med sig in, dels från sin egen karriär. Det har ju ändrats en hel del i hockeyn sedan han slutade spela, men han har ju ändå hängt kvar lite grann och sådär, så att han har inte gjort några sådana här jobb, har varit med familjen och varit lite så här i det tysta ett tag, men har börjat synas mer och mer på slutet, och det säger väl en hel del om att suget efter hockeyn jobba med hockeyn har kommit tillbaka, så att spännande att se vad han kan hitta på i den nya rollen då som är med rådgivare till Chayka. Ja, känslan är att han kommer in han kommer in på rätt sätt, så tillvida att han upplever jag i alla fall att det finns ett driv eller en anledning eller en tanke bakom att han kommer in nu, liksom. Inte bara att en möjlighet öppnades upp och men det hade varit kul att ha Sundin tillbaka i organisationen, utan han har väl suttit vid sidan av och känt att det finns en möjlighet att göra mer här, eller man kan göra det här på ett annorlunda sätt, mer på det sättet som Maple Leafs var när jag spelade, gissar jag att han tänker då. Och då är det ju, som du säger, lagkulturen i fokus, liksom spela för loggan på bröstet, inte namnet på ryggen, den gamla devisen. För det var ju mycket av det Mats Sundin stod för under sin tid som spelare. Så att han kommer nog arbeta, jag vet inte, jag ska inte spekulera i exakt vad han kommer göra, speciellt när jag knappt kunde nämna hans exakta roll. Senior Executive Advisor of Hockey Operations var det.
Ja, men det är ju läste jag innantill. Det kommer vara den rådgivarrollen. Alltså, Sheikha kan vända sig till honom om saker som Mats erfarenhet och kanske kan hjälpa till. Men sen tror jag att med hans... han är ju van vid Toronto också, Mats Sundin, och stå i rampljuset och ta precis, allting runt omkring. Ta när det blåser och hela den biten. Och där tror jag han kommer att vara väldigt värdefull för Toronto. Han vet liksom vad det handlar om att vara där och pressen på att lyckas. Och det är väl sådana saker som John Sheikha har inte jobbat i NHL sedan 2020. Det är ett par år precis. Sedan. Vi ska väl nämna det att han kommer ju från sin senaste roll som GM eller ledare för ett NHL-lag var ju Arizona Coyotes mellan 2016 och 2020, va? Så det är ju ett par år sedan han var med i svängen. Nu är han ung fortfarande, 36 år gammal bara. Så att men väldigt det är ändå ett tag sedan han var med. Så att där tror jag också Sundins liksom trygga uppsida kommer vara väldigt nyttigt för Toronto. Sen också de här spelarna som ska vara toppspelare i Toronto kanske kan dra nytta av det här också. Jag menar, Sundin är fortfarande en spelare som har gjort flest poäng i Toronto. Han vet, han är liksom en legendar i klubben och William Nylander ser upp till Mats Sundin till exempel. Auston Matthews ser upp till Mats Sundin till exempel. Så att få in ett sånt namn också i det läget där Toronto nu slutade sist i Atlantic den här säsongen. Bara uppsidor skulle jag säga. Men precis. Alltså... Sen kommer de ju ha en presskonferens här under måndagen. Toronto, alltså efter vi har spelat in det här avsnittet. Där vi säkert kommer få reda på mycket mer upplägg och tankar framåt. Men initialt väldigt spännande. Nej, men jag håller med. Liksom, det du var inne på där med Matthews och Nylander. Att, jag menar, om de får ett budskap som framförs av Mats Sundin, då är det så här, okej, det kanske har lite extra tyngd bakom sig. Liksom att nu är det så här vi gör. Och det kommer från mig och det kommer från min bakgrund och det kommer från liksom, jag vet vad ni går igenom, men nu måste vi ändå göra så här. Då tänker jag mig att som Nylander och Matthews då blir man nog relativt mottaglig för det och bara, okej. Det är det här som är så. Men vi får se vad som händer. Mats Sundin är i alla fall tillbaka i NHL-svängen. Det tycker vi på längs sargen är väldigt roligt. Från Toronto som inte är med i slutspel till de lagen som faktiskt är i slutspel. För vi har ju kommit en runda in och vi har inlett den andra rundan i Stanley Cup-slutspelet 2026. Och vi blickar ut över vårt slutspelsträd så kan vi konstatera att i Eastern Conference så är det Carolina som möter Philadelphia, leder 1-0 i matcher där redan. Buffalo Sabres mot Montreal. Montreal vidare efter 7 matcher mot Tampa Bay. I West, Colorado mot Minnesota är också igång den serien, 1-0 matcher till Colorado. Och så Vegas mot Anaheim som också drar igång här i dagarna. Jag tänker att vi går in och tittar lite närmare på varje serie, Hampus, bara för att se vad som har hänt med lagen som har tagit sig in i den andra rundan och vad vi kan om vi kan gissa oss till vad som kommer hända här i de här serierna. Ska vi börja med den som har dragit igång i öst, Carolina mot Philadelphia? Ja, men den kan vi börja med. Jag vet inte om vi ska gissa oss fram med tanke på hur det ser ut i våra brackets här så länge. Vi ligger ute i toppar i våra strax också. Behöver inte prata högt om. Vi kommer till det. Vi kommer till det. Nej, men Carolina, Philadelphia, den har ju redan dragit igång, precis som du är inne på. Carolina vann första matchen med 3-0 mot Philadelphia. Så Carolina är ett av 2 lag i slutet som fortfarande är helt obesegrade, har vunnit 5 av 5 matcher. Och hittills har de ju sett ut precis som den Stanley Cup-favorit eller Stanley Cup-utmanare som många såg på förhand. Fredrik Andersen är helt outstanding just nu mellan stolparna.
leder väl alla tänkbara statistiska kategorier för målvakter i det här slutspelet. Så att han har varit hittills, om man får utnämna en väldigt tidig Conn Smythe-vinnare, MVP, så har ju Carolinas målvakt Fredrik Andersen verkligen klivit fram tillsammans med forwarden Logan Stankoven, som nu måste jag dubbelkolla bara så att jag säger rätt, men undrar om inte han har gjort mål i alla 5 matcher. Fem matcher i rad här. Ja, poäng i alla fall. Jag är osäker på mål nu eller typ det, men jag ska dubbelkolla, för jag tror att dessutom att han har gjort liksom ledningsmål och varit men väldigt proaktiv och ledande för Carolina. Yes, han har gjort mål i alla matcher hittills. Totalt 7 poäng på 5 matcher, 6+1. Så att han och Andersen har verkligen varit så här outstanding hittills för Carolina. Och det är ju, vad ska man säga, det är ju ett lag med, jag skrev en sån här allt inför matchserien mellan Hurricanes och Flyers, och min take på Hurricanes var väl ungefär att det är ett sånt här lag utan egentliga superstjärnor, men med typ 7 eller 8 spelare som alla skulle kunna passa in i en första eller andra kedja utan att kanske vara drivande i den kedjan. Så de är ett sånt här ett lag som är en produkt av sina beståndsdelar. Och jag menar, de har ju ett otroligt sparkapital också hittills. För om man kollar, om Stankoven har varit superstar hittills och gjort 7 poäng, så har de ju också spelare som Nikolaj Ehlers, som har varit lite tystare än så länge. Gjort bara 1 assist på 4 matcher. De har Seth Jarvis, också heller inga mål än så länge. Och det är ju spelare som kan blixtra till och vara den där stjärnan när det behövs. Så att, nu blev det mest snack om Hurricanes. Men det gör inte, kan hålla oss kvar lite. Bara med Stankoven där och den kedjan med Taylor Hall och Jackson Blake som har satt sig ihop här och producerat 21 poäng på 5 matcher tillsammans. Där har du ju en första kedja, men det är inte kanske... Men det är kanske det som har saknats förr i Carolina. Då har de haft en kedja, de tippade namnen som ska dra det, har gjort det. Och nu får de ytterligare en dimension här. De kan plocka fram Aho och Jarvis och grabbarna i den här serien kanske, eller senare i slutspelet. Exakt, för jag menar, hade du tittat på laguppställningen på förhand och sagt, plocka ut den första kedjan, så hade du ju inte tagit Stankoven-kedjan kanske. Alltså bara nej, utifrån... Nej, alltså Hall har gjort 8 poäng. Ja. Veteranen Taylor Hall har gjort 8 poäng. Fina Taylor Hall. Ja, men det är liksom, det är sådana saker som måste klicka i slutspel som inte har gjort för Carolina, och nu gör det. Och då dessutom Freddie Anderson i kassen, dansken. Alltså det är också en sån, han har haft lite problem med skador och grejer och sådär, men får chansen i början på slutspelet och så tar han den på det sättet han har gjort. 96,1 i räddningsprocent än så länge. Nu kommer inte det hålla i sig över alla serier, men alla matcher. Det kommer komma dippar även där, men då det är ju lite målvaktsspelet har ju varit en liten snackis runt Hurricanes sista åren när de har spelat ganska bra, men målvaktsspelet har inte riktigt funnits där som den trygga punkten. Kanske gör det i år. Men du, Philadelphia då? Ja, det är ju ett lag till med i den serien. Och jag tänkte det är inte bara Carolina. vad ska Flyers kunna göra? Flyers slog ut Penguins och Hurricanes är 2 lag som enligt statistiken är väldigt effektiva på rushen. Alltså sådana här flygande anfall, om man säger, skapar mycket offensiv på det sättet snarare än kanske spelcycle i offensiv zon. Och Flyers lyckades ju stänga ner Penguins. Och kanske framförallt de första matcherna var väl Penguins lite tröga att komma igång. Om det var för att de var trötta, många veteraner, kämpat länge för att bibehålla en hög nivå, och Flyers kanske bara hade bättre energi, bättre stämning. Flyers hade bättre flow in i slutspelet också. Precis, heta under slutet av grundserien om man säger. Ja, Penguins som inte var det. Så det kanske också spelade roll tidigt. Och jag vet inte om Flyers har så mycket att sätta emot, om jag ska vara helt ärlig. Jag har ju liksom Hurricanes som min Stanley Cup-finalist från östra sidan. Så att
i mitt huvud är det mest ett stopp på vägen det här. Liksom när jag kollar på Flyers laguppställning så ser jag ingenting som hoppar ut mot mig. Bara, men okej, det här är vad som kommer fälla avgörandet. Den här spelaren kommer kunna kliva fram. Eller, de har ju bra målvaktsspel. Vladar har varit riktigt bra. Men Andersen har ju varit bättre. De har en hel del spelare som har producerat, gjort ett antal poäng. Men den som gjorde mest poäng för Flyers i första rundan var ju liksom Rasmus Ristolainen. 5 poäng på 6 matcher. Och det är ju kanske inte det första namnet jag tänker på när jag hör offensiv produktion i Flyers. Så att, jag vet inte. Porter Martone har varit en kul story. Gjort det bra. Så. Men jag vet inte. Jag behöver att någon säljer in mig på vad Flyers ska kunna göra för att slå Hurricanes. Är du den som har du någon sales pitch till mig? Nej, men det är kanske någon av våra lyssnare som har det, så då kan ni gå in och skriva på X till Hampus Stuvefelt, så kan vi se om ni har någon bra teori om Flyers kan ta sig förbi Carolina Hurricanes i den här omgången. Vi får se. Match 2 i natt. Även det i Carolinas hemmaborg. Nästa serie går vi till istället, tänker jag, och prata Montreal mot Buffalo. Två lag. Så spännande lag, för unga lag som har överraskat den här säsongen på många sätt och vis. Buffalo Sabres tog sin första slutspelsserie-seger på 19 år. Hör och häpna, när de vann mot Boston 4-2 i matcher. Det var väl inget snack egentligen. Det var Buffalo som var det bättre laget i den här serien, även om Boston störde lite grann. Men Buffalo kändes trygga från start, och det här unga, hungriga laget såg inte ut att vara helt ovän med slutspelsläget, liksom, trots att de aldrig har spelat något slutspel. Rasmus Dahlin växte in i det, och sådär hade väl lite trevande start kanske. Fick ju något som Lindy Ruff också var inne på, men hittade rätt slut och fick göra sitt första slutspelsmål och hela den biten. Tate Thompson har varit bra. Så att de har ju deras ledande spelare har ju varit bra för Buffalo så här långt. Så de har fått ett fint målspel från Alex Lyon, som tog över efter drygt 1,5 match från Ukko-Pekka Lukkonen. Så nu har han varit den givna ettan där. Det som är spännande med Buffalo, för att se om i den här serien mot Montreal, är att men de behöver ju ha några forwards till som kliver fram och kan dra i det offensiva spelet. Och det finns ju potentiella matchvinnare längre ner också i hierarkin. Men Buffalo slutar inte överraska den här säsongen. Eller överraska. Slutar inte imponera. Nej, men precis. Alltså först och främst, den serien för mig är bara väldigt roligt att vi kommer få se antingen Sabres eller Canadiens i conference-final. Bara en sån sak. Redan nu kan vi liksom konstatera att det kommer bli ett sån här riktigt ungt, hungrigt lag som går nästan hela vägen i öst. Och bara det är ju kul. För Sabres, jag vet inte, den här serien var inte den jag såg framför mig. Jag hade när jag tippade, eller när jag liksom såg på förhand de här serierna, så hade jag Bruins mot Lightning i andra rundan. Jag lutade mig ganska hårt mot det här att erfarenhet väger tyngre än kanske energi och ungdomlig entusiasm. Och där blev jag ju motbevisad i båda serierna. Lightning Canadiens var ju väldigt tät, så den hade ju kunnat gå åt vilket håll som helst. Så att, svår att tippa så på förhand, men precis som du säger, Sabres levde verkligen upp till förväntningarna och favoritskapet som jag inte trodde att de skulle göra på förhand. De kändes trygga i liksom i rollen, de kändes trygga i matchserien oavsett vad det stod. De låg ju aldrig under i matchserien. De gick upp 1-0, det var lika 1-1, sen ledde de 2-1, 3-1, 3-2 och sen 4-2. Så att, höll i taktpinnen hela vägen. Och som du säger, nu när den här första men vissa spelare kanske var lite nervösa. Dahlin såg ju kanske inte riktigt ut som sig själv, eller i alla fall inte fick ut det där han hade fått ut under grundserien under de första matcherna. Men sen växte han ju in i det och var bland Sabres bästa spelare i slutet av serien. Så att, nu har de ju kommit förbi den tröskeln också, det här första slutspelet. Så att, det
ett starkt Sabres. Och Canadiens, jag vet inte vad jag ska göra av Canadiens. 7 matcher mot Tampa. Alla matcher i den serien slutade med uddamålssegrar för ett av lagen. Sista matchen... 4 stycken OT. Ja, 5 va? Nej, 4. 5 stycken. 1, 2, 3 och 6. 5 segrar av bortalag. Så det var ju en otroligt jämn serie det där. Så också i sista matchen. Det kanske egentligen skulle varit Tampa som vann den. Ja. Montreal sköt inga skott i mellanperioden. Och bara totalt, 9 på hela matchen. Och vinner ändå med 2-1. Och det är ju en styrka i sig. Att ha ett bra försvarsspel, vilket Montreal har haft framför Jacob Dobbs. Dobbs, jag kan inte uttala det på tjeckiska, så jag behöver någon ursäkt för det. Men nej, Montreal har gjort det bra så här långt. Och att välta Tampa i första omgången, vi var inne lite på det nu, öppnade upp ganska rejält i den här konferensen ju, den här sidan av slutspelsträdet där men Tampa var kanske det tillsammans med Carolina som var de stora favoriterna att ta sig till en final. När Montreal öppnat dörren och har också ett litet sparkapital. Cole Caulfield, 2:a i skytteligan i grundserien, har ju bara gjort 1 mål så här långt. Juraj Slavkovski har bara stått för 3 mål, inga assist än så länge. Det finns också mycket att hämta där. Ja, men både Caulfield och Nick Suzuki är ju sådana här riktiga matchvinnartyper. Alltid varit liksom sådana som slår till med ett övertidsmål eller ett avgörande mål i slutet av 3:e perioden. Så att, som du säger, sparkapital helt klart. Vem är favoriter i den serien, i din mening? De har ju nästan identiska facit från grundserien. Ja, men det är helt öppet. Jag tror att målvaktsspelet kommer att bli avgörande i den här. Jag tror att Montreal tar det. Du tror Montreal tar det? Ja, men jag har ju dem i final. Alltså Eastern Conference-final, jag också. En Cup-final för den delen. Jag tror det finns något i det där laget som Martin Saint-Louis plockar fram. Och nu har de fått kämpa i defensiven i 7 matcher. Jag tror det ligger till en bra grund för att fortsätta. Plus att det kan bli lite mer öppnare hockey kanske mot Buffalo. Vilket talar för det snabba spelet Montreal kan bjuda på. Ja, för nu är ingen av de här 2 lagen som tidigare i första rundan fick möta veterantunga, slutspels anpassade lag. Nu är ju båda så här, nu kan det gå undan. Såg du förresten Canadiens coach, Martin Saint-Louis, hans postgame efter matchen, hans speech i omklädningsrummet. Han körde den här Wolf of Wall Street We're not leaving! Jag har inte hunnit se den än. Nej, kika på den. Och klockren. Verkligen en sån här ledare som man förstår varför folk är instruerade att spela för. Ja, han får mycket ros av sina spelare, verkligen. Jaha, ska vi vända till den västra sidan? Det tycker jag. Vi tror att vilka tror du går vidare förresten? Nu glömde jag fråga. Carolina tror jag tar Philadelphia. Och men Carolina har jag också i den Buffalo. Första. Så det blir en Eastern Conference-final mellan Montreal och Carolina. Vad har du på din? Ja, men då säger väl jag Carolina och Buffalo då. Bara för att min bracket är redan sabbad på den sidan. Så. Ja, min också. Ganska så att. Western Conference. Colorado mot Minnesota i en... vi var inne på det i vår playoff preview att de två det är ju Minnesota spelar 2 potentiella Stanley Cup-finaler. Först mot Dallas, vinner den och nu går vi vidare mot Colorado. Återigen ett så här riktigt tufft motstånd. Och där verkar det kunna vara öppna spel. 9-6 Colorado i första matchen, natten till idag. 1-0 i matchen till Colorado. Allt hände. Målen kom i flock och Colorado vinner och tar ledningen i matchen. Men vad ska man säga? Det kan sluta hur som helst, va? Ja, när jag hade fokus på den matchserien och skrev en sån här förhands allt inför serien på nhl.com SV så var det om det är någon matchserie i det här slutspelet som verkligen är full av
superstjärnor så är det den här. Jag menar Nathan McKinnon, Marty Necas, Cale Makar på ena sidan. Du har Kaprizov, Matthew Boldy, Quinn Hughes på andra sidan. Och första matchen var nästan lite så här nästan lite för mycket. Den levde verkligen upp till alla den här formen av förhandsnacket om star power. Jag menar, Makar och Hughes hade ju en otrolig, alltså så här matchen i matchen. Båda stod för 3 poäng. Makar blev skadad där i första perioden. Kom tillbaka i andra perioden och sen i tredje perioden så kliver han in och sätter 2 mål. Liksom. Så att alla visade verkligen upp sig från sin bästa sida i match 1 av den serien, utom möjligtvis målvakterna då. Exakt. Och där, nu ska jag klappa mig själv på axeln här och i den här preview då skrev jag NHL.com SV vågar sticka ut hakan och säga att vi sannolikt kommer få se någon av backup-målvakterna vid något tillfälle i den här serien. Och efter att ha sett den här första då känner jag mig ganska stärkt i den förutspåelsen. Även om inte, jag menar, många av målen som Wallstedt släppte in i natt var väl inte så mycket att, det är ju kanske, han kanske skulle haft ett par, men det är ju, några var liksom frilägen, jättebra skottlägen och så vidare. Så att det var väl inte nödvändigtvis att han gjorde en jättedålig match, men har man 2 bra målvakter som Wild har i Wallstedt och Gustafsson, då har man ju ganska nära till hands att, ja men du vet, slänga in, ja men varför inte bara ändra på någonting och slänga in det här andra starka kortet vi har, när man är så liksom starka på den positionen. Så det, där tror jag vi kommer få se en liten förändring. Någon gång i serien, kanske inte nu i match 2, men men hittills, wow, fantastisk ishockey. Kanske inte klassisk slutspelshockey, men kul att kolla på. Och vem vinner då? Vem tar serien? Ja, jag tycker lite synd om Wild. Det är en sån otacksam väg de har fått vandra. Alltså de måste verkligen slå ut, köra 2 stycken typ Stanley Cup-finaler i första rundan. Det är mycket att begära. Men ja, jag har ju tippat Avalanche i final och faktiskt det kanske inte ska säga, men jag har tippat dem hela vägen och jag får säga Avalanche då. Men jag tror inte de går obesegrade genom den här serien så som de gjorde i första rundan. Så, vad har du på den? Tror du att det finns det någonting som talar för Wild? Nej, ganska mycket. Men jag tror Colorado tar det till slut. 4-2 matcher. 4-2. Det känns så. Colorado känns heta. De känns stabila och trygga. Och jag tror de tar det. Bara känslan. Ja, det är ingen av oss som sticker ut hakan särskilt mycket där och säger att President's Trophy-vinnarna går vidare. Men... men de har visat att de har visat att de kan spela defensivt. De har visat att de kan begränsa andra lag i Kings i detta fallet. Och de har bevisat att de uppenbarligen kan göra mål också mot ett bra Minnesota Wild. Så att mycket talar för Colorado i den här serien. Tycker jag. Fjärde serien, Vegas mot Anaheim, sist ut här i den lilla uppsnackssektionen på det här avsnittet. Vegas vidare 4-2 mot Utah. Satt ändå lite hårt inne, men till slut så visade sig Jack Eichel och Mitch Marner och Mark Stone vara tungan på vågen för Vegas och skicka dem vidare. Får möta Anaheim. Största skrällen kanske i första omgången att de slog ut Edmonton 4-2 i matcher. Och Karlssons glödhet tillsammans med en rad andra spelare där, och den här unga Dax varvat med veteraner som John Carlson och Radko Gudas och Jakob Trouba och det verkar vara en mix som funkar väldigt bra, samtidigt som Edmonton inte hade den bästa av serier skadad på Connor McDavid och Leo Draisaitl kom in skadad till slutspelet. Så lyckades ändå Anaheim spela snabbt, spela bättre än Edmonton och vinna. Och nu är det en öppen historia mot Vegas, känns det som. Det här är en serie som kan gå hur som helst. Kanske till 7 matcher faktiskt. Där Vegas
kanske kommer att vara lite favoriten då, känns det som. Men jag vet inte. Anaheim kan mycket väl skrälla en gång till. Vad tror du? Ja, men precis som du säger så var det ju en relativt stor skräll att Ducks gick vidare. Men jag hörde någon, jag kommer inte ihåg vem det var som sa det, men det var någon som sa något i stil med att det är en skräll att Ducks slår ut Oilers om man bara tittar på det liksom utifrån. Men om man kollade på matcherna och såg hur matchbilden var och man har med sig hur svårt Oilers har haft för att vara liksom, verkligen hitta sin högsta nivå den här säsongen, så var det var kanske inte så förvånande att serien slutade som den gjorde. För Ducks var helt enkelt, de orkade mer, de var snabbare, de var rappare, de var piggare. Och mycket av det får man väl tillskriva att Oilers bara, ja men precis som Panthers, var slutkörda efter flera långa slutspelsresor. Men Ducks framöver, ja alltså de ställs ju inför en ganska liknande serie nu, tänker jag. Ja. För Golden Knights är ju exakt samma skrot och korn som Oilers, sett till att de är det här slutspelshärdade laget. Det är många spelare som har vunnit tidigare. Många kanske lite småskadade veteraner. Mark Stone är ju alltid skadad någonstans exempelvis. Men det har varit bra nu första omgången här. Ja, jag säger ingenting om förmåga, men det är verkligen så här att de det finns fräschare kroppar kanske i Ducks, piggare kroppar än Golden Knights. Så för dem blir det ju en ganska liknande serie. Men å andra sidan så blir det ju en ganska liknande serie för Golden Knights också. För de har ju precis städat av ett lag som var det här yngre, hungrigare i Mammoth och visat att de kunde det. Även om de var lite sega att komma igång i den serien. Ja, du är inne på det och jag tror det kommer att bli en sån här Vegas kanske vinner 2, Anaheim vinner 2 och sen att det blir liksom väldigt fram och tillbaka hockey och men inget dominant lag kanske på något sätt. Sen behöver Anaheim få till ett lite bättre målvaktsspel än mot Edmonton. Dorstal var bra men inte sådär superbra som man kanske behöver vara nu i nästa omgång. Nej. Så att får Anaheim bara till det och de här ledande spelarna fortsätter vara bra. Leo Carlson, Troy Terry, Jackson Lacombe, Kadri Gauthier, alla de. Då kommer Ducks dra det här till 7 tror jag och kanske till och med ta sig vidare. Ja, det är en bra poäng du gör med målvaktsspelet, för att det kan nog vara så att det lag som får mest kompetent eller minst ihåligt målvaktsspel kan ta sig vidare. Men Spencer Knight har lite bättre statistik än Dorstal här första omgången, men i princip samma. Och det kommer det är också så här, han har inte jättemycket slutspelserfarenhet han heller. Vem är du inne på nu? Carter Hart. Ja. I Vegas. Att hans försvarsspel framför behöver ju vara så pass starkt här nu att han får den hjälpen han behöver, för han har inte heller, som jag sa, var inne på, mycket slutspelserfarenhet precis. Nej. Och nu blir det mer tryck på honom att spela bra mellan stolparna, så att målvaktsmatchen blir nog en av nycklarna i den som har starkast målvaktsspel totalt sett. Det är lätt att säga det. Men den precis, som får den här tryggheten av sin målvakt har mycket vunnit i den här serien. Vi lämnar allt det där bakom oss nu och så tittar vi till vår bracket då. Vi har ju en liga på nhl.com/bracket som heter längs sargen. Och jag själv ska inte skryta med att det går speciellt bra. Jag ligger inte sist faktiskt. Jag får tacka användarnamnet Buffa Viana, alltså bracket 2, för att jag inte ligger
allra längst ner i Ja, det är en botten. jumbo-kamp där. Ja, men annars är det jag och David Fröberg. Vi kämpar på. Han har dock edgen på mig, för han har ju faktiskt Minnesota som potentiell vinnare. Jag hade Edmonton och jag kan potentiellt få svaga 108 poäng. Ja, det är ju inte mycket att hurra för. Det är inte mycket att kasta i julgranen, utan jag erkänner mig besegrad. Så kan vi väl blicka i toppen istället. Det är mycket roligare. Det är rätt så många som är med i den här ligan, vilket är kul, såklart. Ja, vi fick nästan 20 deltagare, så det är kul. Jag måste bara slänga in, för jag kikade till min egen bracket här nu och ser att jag faktiskt har Golden Knights i konferensfinal. Så vi spolar tillbaka lite, och när du frågar mig om vem Ducks eller Golden Knights ska gå vidare, då säger jag Golden Knights, för att jag måste stå fast vid det. Fattar. Det är okej. Det finns i bracketen här. Jag ser det här också faktiskt. Annars så leder ju vår kollega på nhl.com/sv, Seb Norén, just nu i ligan. Men bara 7 poäng för Tensoneries. Och där... Jag har Stenborg 4-3 också. Topp. Ja, Canadiens som vinnare där på Stenborg. Ja, men det sticker ut lite. Det är ju sånt som kan... Kul. Men vad föll din bracket på då? Jag vet att du inte vill gå in. Hur många hade du i första rundan? Jag tippar ju rätt på Colorado och Vegas i alla fall. Och Montreal, ser jag. Och Montreal. Det var de 3. Ja. Och jag hade inte så mycket rätt i matcher heller. Ditt största problem var väl att du hade Oilers i final. Och då blir det ju tufft då. Men det är ju så här, någon gång måste det ske. Så jag har ju tippat Oilers nu i flera år, för att det känns som att men nu har de det. Så att jag håller i Oilers i år också. Men det skulle man ju såklart inte ha gjort. Men, det skulle man inte ha gjort. Nej, men nu hoppas jag ju Canadiens, för då kanske jag ändå kan få lite upprättelse i den här bracket challenge. Jag har ju dem i final, Canadiens, ska tilläggas. Jag hade dem mot Oilers, men nu får jag väl ta ett annat lag helt enkelt. Jag plockade 4 av 8 i första, men bara 1 på östra sidan, vilket skulle vara min specialitet. Så där får jag väl vifta med den vita flaggan lite. Min final lever dock fortfarande. Hurricanes mot Avalanche. Just live. Ja, men den är inte helt omöjlig faktiskt. Så länge den lever så lever väl min bracket hyfsat. Ja, exakt. Exakt. Men kul att så många är med i alla fall i vår bracket-liga på nhl.com/bracket. Ska vi... det är förresten oroväckande många som tippar Colorado i den här ligan som segrare. Det känns som att favoritskapet... Folk läste grundserietabellen. Jajamän. Nej, folk har nog... Jag tror alla de som är med i den här har superbra koll på den här ligan. Så att, väldigt... det är bara att lyfta patten för att så många fortfarande är med i racet helt enkelt. Första rundan är lagt till handlingarna. Är det något lag vi ska zona in lite på och kanske summera säsongen? Var det något lag som överraskande åkte ut för det som vi behöver ta upp? Vi börjar med östra sidan. Är det något där som känns... men de här borde vi prata lite om. Ja, och det tycker jag. Framförallt så skulle jag säga Tampa Bay Lightning, även om, oavsett hur tight serien var, oavsett hur mycket man går efter det här, men de var 1 skott ifrån, så är det ändå, men det får väl ses verkligen som en besvikelse att Lightning ännu en gång är utslagna i första rundan. Jag ska plocka fram exakt hur många gånger det har skett nu senaste åren, men sen de vann sina Stanley Cups där, så har det varit idel. Nu är det 1, 2, 3, 4 raka first round exits sen de förlorade Stanley Cup-finalen mot Colorado Avalanche 2022. Då vann de ju förstås 2 år innan det. Så jag menar, 3 raka finaler det är ju ingenting att spotta på. Men jag tror att John Cooper, där coachen, han sa väl någonting i stil med om det var inför match 6 eller inför match 7, att men vi måste se oss själva i spegeln nu. Och vi är inte vana vid det här är ingenting vi är vana vid att åka ut i första rundan, men om det händer 4 gånger i rad, då börjar det bli lite så här, ni kanske nog ändå får erkänna att ni har börjat bli vana vid det. Att nu fanns det ju omständigheter kring den här som det alltid finns. Jag menar, Hedman kom aldrig till spel. Och
Vasilevski var väl kanske inte knivskarp hela vägen. Men jag vet inte. Är det dags att anse Lightnings kuppfönster som stängt? Ser du? Oj, då har inte jag varit på den frågan. Nej, okej, det var kanske elakt. Nej, det vet jag inte. De hade ju en bra grundserie. Placerade sig bra. Alltså det kommer väl behövas lite justeringar i det här lagbygget som alla lag. Men så länge de har Kucherov och Hagel och en Hedman förhoppningsvis tillbaka och kanske kan få in någonting mer, lite mer yngre, så finns det alla förutsättningar för att ta sig längre än den här första rundan. Brandon Hagel sa det efter matchen att efter match 7 att 99% av de här matcherna vinner vi egentligen med tanke på spelövertaget och sådär. Men fick inte hål på Kucherov, kanske inte var i sin allra bästa form i slutspelet. Det blev väl bara 6 poäng tror jag för honom, men man förväntar sig väl lite mer av kanske egentligen. Och så, alltså det är ju så i slutspelet, det går fram och tillbaka, det är böljan. Jag tror absolut inte att Tampas fönster är stängt. Däremot så kommer det bli tuffare och tuffare för att det kommer fler och fler lag som vill vara med och slåss om det. Men precis, men det är lite det jag är inne på, att alltså de blir ju inte yngre nyckelspelarna liksom. Nej, det blir de inte, men de har ett jobb att göra i sommar i alla fall för att kunna ta nästa steg. Sen vad det är frågan. Och jag tror ju inte att Sabres och Canadiens kommer dippa. Om någonting så kommer de liksom, okej, nu har vi ju levererat även i slutspelet. Många av de unga spelarna där får liksom sin första smak för det. Och så bara i den egna divisionen så är de ju som bäst 3 egentligen. Ja, absolut. Nej, men absolut. Ottawa kommer också lite grann. Och det finns andra lag. Detroit ska ju vara med i slutspel nästa år, är det ju sagt. Och så att det kommer att bli tuffare och tuffare för Tampa. Men fönstret är inte stängt. Du stänger inga fönster? Nej, det gör jag inte. Inte än i alla fall. Vi får se vad sommaren bjuder på. De kanske slår in några riktiga smashar här och ser riktigt starka ut. Det vet man inte heller till hösten. Pittsburgh då. Tog sig in. Var bra under hela grundserien. Dippade i slutet och de här äldre veteranstjärnorna fick inte det perfekta slutet på den här säsongen. Nej. Kom aldrig upp i standard i slutspelet, kändes det som. Det här är ju också intressant, vad händer med Pittsburgh nu? Det här var ju en säsong där inför man pratar väldigt mycket om att trade deadline så säljs det av. Men istället så är det tvärtom. Tog in lite pjäser för att istället rusta sig. Helt rätt såklart. Men det är spännande att se vad den sommaren kommer ge i Pittsburgh. Det finns ju lite frågetecken där kring Evgeni Malkin bland annat. Erik Karlsson är alltid uppe på tapeten. Och sådär. Så att... Penguins uttåg var ju kanske inte... Jag hade ju dem att gå vidare. Men det var väl kanske lite att tippa med hjärtat, så att säga. För att jag gärna hade sett Crosby, Malkin, Karlsson i en sån här längre slutspelsresa. Jag trodde faktiskt att Pittsburgh skulle vara starkare. Ja, alltså... Inte bara för att tippa med hjärtat. Jag trodde faktiskt att de skulle vara starkare än vad de var. Men de kom inte ut på samma sätt som man sett dem i grundserien. Faktiskt, som gjorde det. Men de är ju... Vad ska man säga? De är ju ändå... Jag tror... de är medvetna, den organisationen, om var de är i sin livscykel, om man säger. De vet om att det här är den kärnans sista 1, 2, 3 kanske år. Ja, jag har sagt ut flera år i och för sig att men nu är det sista. Det är sant. Det är lite lurigt. Malkins kontrakt går ut. Så han får se vad som händer om det är många av de äldre som går ut här nu till sommaren och de har lite att tänka på. Chris Letang har ju 2 år till. Karlsson går in sitt sista år. Vill du ha en spaning på Malkin? Ja, visst. Ja. Malkin
signar 1-årskontrakt med Capitals och kör en sån här rider bort i solnedgången tillsammans med Ovechkin. Båda de signar ett 1-årskontrakt med Capitals. Vad ger du för den? Nej, jag tror inte Malkin spelar i Capitals efter alla år i Penguins. Jag sticker ut hakan. Det här kommer jag så här klippa och sen lägga ut. Klippa ut den här lilla. Ja, det händer vi ser hur sommaren blir för Penguins. Mycket att tänka på i alla fall för lagledningen i Penguins, absolut. I den västra konferensen då, Hampus, att Kings åker ut mot Colorado var väl ingen större överraskning egentligen. Kopitar, vi säger tack för 20 fina och fantastiska säsonger i NHL. Han lägger ju av nu. Slovenen som han en stor spelare, en av tidernas största. Får han avsluta den här karriären, dock inte som han ville, men inga segrar i den serien mot Colorado. Dallas mot Minnesota. Dallas åker ut 4-2. Kunde ju gått hur som helst den serien, det sa vi på förhand. Tidigt uttåg nu. Har ju gått till 3 raka konferensfinaler. Dallas låg väl lite i luften, kanske har inte sett sådär. Sista lilla har saknats under säsongen. Framförallt nu mot Minnesota. Ja, det är ju lite ironiskt där att de gick till så många konferensfinaler i rad och så byter de ut ledarskapet och sen så blir det ut i första rundan. Nu var det ju som sagt i princip en Stanley Cup-final redan i första rundan, så att det är svårt att dra några större växlar på dem. Men det är klart att det är en stor besvikelse för ett lag som Stars och första rundan. Det kommer säkert brytas ner ordentligt där och se vad som behöver justeras i nästa säsong. Kanske ska lägga sig som ett wildcard-lag istället och få någon från Pacific Division i första rundan nästa år. Medveten plan, de lägger sig där. Exakt. Utah var med och sprattlade lite grann mot Vegas, men behöver ju växa in i kostymen lite grann till. Och så har vi då Edmonton som 2 raka finaler uttåg. Vi har varit inne på dem lite grann. Det fanns en del skadeproblematik på McDavid och Draisaitl. Och nu kommer det att hända grejer i Edmonton väl? Ja, men det är speciellt med tanke på hur vad som sades när de bröt upp för sommaren då. Ja, det var mycket frågor såklart till både Draisaitl och McDavid om organisationen. Och McDavid hade ju någon riktig gyllene soundbite där när han sa "We've been an average team all year". Ja. Och when you're an average team with high expectations you're going to be disappointed. Och det är ju det är slagkraftigt, verkligen. Och träffsäkert. Får man ju säga. Absolut. Och att bägge två är så ärliga som de är också. Ja. Och verkligen säger exakt vad de känner och tycker. Det är uppfriskande. Och vi får se. Det finns många frågetecken i Edmonton nu som kommer att behöva rätas ut för att nu är det 2 år kvar bara med McDavid. Ja, men det är ju verkligen en tickande klocka där. Och det är det som är stora snackisen givetvis. Att det är den ska han vinna. Det är alltid den som är på tapeten ju. Så att vi sätter en bevakning på Edmontons push noticer den här sommaren, för det kommer nu komma en hel del från det där laget. Men nu NHL-snacket har snart pågått i en timme. Vi ska runda av det här avsnittet. Har du något sista du vill lyfta innan vi avslutar inspelningen? Jag känner att jag har redan stuckit ut hakan så många gånger här idag med spaningar och wildcards. Jag vågar inte lägga in dem mer nu. Nej, men då gör vi helt enkelt så att vi hörs igen. När hörs vi egentligen igen? Jag ska kolla ut det där, för nu är det lite körigt med dagarna med tanke på att slutspelet, hur mycket det ändras. Vi kommer höras igen den 18 maj. Då är det uppsnack inför conference-finalerna. Och se vilka 4 lag som tar sig dit. Ni hänger med på nhl.com/sv för att få reda på det. Så hörs vi igen om 2 veckor. Tack för idag. Tack för idag.